Okei, okay. Jag heter Ellen Schulman och jag spelar i ACK 0304. Jag började spela fotboll för 5 år sedan och jag bara ville börja, inte hade jag någon orsak till det. Mina bästa minnen är alla turneringar och spel och kompisar och allt. Jag älskar fotboll för att det är roligt, man får se kamrater, man får springa och man får... Jag vet inte. Svettas. Ja, svettas.